falla! Janna, Janna, ska falla! Janna, Janna! Monsanto убивает. Max, Max, det här är bästa. Våra tata på en kvart. Monsanto stöd! Ge oss stöd! Monsantos bröd, ge oss stöd! Gälla våra liv, gälla våra barn, ingen Monsanto i våra barn. Anzor TV. Internet. Anzor TV. Okay. Так, жарко становится.
Друзья, находимся в городе Стокгольм на протесте против GMO. Så många kom faktiskt. Vi kommer att ha ett kort schema med några talare och sen kommer vi att ha en ung grabb som kommer att sjunga. Men vi börjar med Gustav som har skrivit vår petition som går runt här på nätet. Så en stor varm applåd för Gustav! Hello everyone. I will take this one in English because I think we are a lot of English-speaking people here today. I'm going to say a few words about the online petition that's on the internet right now that we hope that you all have signed and you get your friends to keep signing. And first I would like to you all to close your eyes. Wherever you are out there, just close your eyes for a moment. Take a few long, deep breaths. Just get grounded a little bit in your feet. And then I want you to ask yourself why you're here today.
И потом спросите друг друга, почему вы здесь сегодня. Just think for a moment about the circumstances that made you come today. And then, more importantly, identify the feeling behind those thoughts. Because it is that feeling that has brought you here. It is the worry, frustration and anger that you might feel for everything that Monsanto and similar companies stand for that has brought you here. Or it might also be the love, compassion and gratitude that you feel for green grass, the fields, animals, the oceans and your fellow human beings that has brought you here today. Поля и животных, поэтому вы пришли сегодня сюда. I don't believe in evil. Я не верю в зло. I don't think that people that stand behind Monsanto are evil. Я не думаю, I что believe that they are unaware. Люди, которые стоят за Monsanto, like они злые. Many of us, я думаю, что have они просто been не so знают long. Много вещей. But things are changing. We have reached a place where our ignorance has gone to such an extreme that there is no other direction to turn to. Сейчас мы дошли до того момента, когда наша игнорирование. For everything in this world is глубоко зашла уже, что there is no separation between us and the world that surrounds us. Too long we have acted as if there were, and Monsanto is acting that way right now. And that's why it hurts. Because the violations that are being made to the nature and to the animals and to our fellow human beings are also made to ourselves as individuals. Therefore, it's so great to see so many people here today. I'm very proud to have met the group that's organized this event. It's a group of tireless, awesome individuals that have made this manifestation in Stockholm possible. So big applause for them. Благодарить всех, которые сделали это. Возможно, это сделать эту демонстрацию. And I know why they're doing it. And I know how they managed to upbring all that energy it has taken to get everything here in place. I know this because I feel it inside myself. Он чувствует внутри, что next page. Это надо делать. For what has brought us here together today and made us raise our voices is not necessarily the arguments and the facts that we all have read up on about Monsanto. It's not all the damaging effects to people, animals and nature that we know their operations are causing. It is simply because we know in our hearts and in all our cells of our bodies that this is wrong. Nature is perfect as it is. It is us, the human beings of this planet, that need to learn to start living in balance with it. So, we uploaded this web petition 11 days ago, and it has already gathered over 8,000 signatures. 8,000 подписчиков. And the purpose with this petition is to raise awareness that people like you and me can very easily express our opinion and take a stand. More importantly, it is a clear message to the decision makers of this country that we are a lot of people that are not accepting what Monsanto is doing. Мы должны показать, что у нас много людей, so, которые не соглашаются с тем, что Monsanto делает. Landsbygdsminister Eskil Erlandsson och miljöminister Lena Ek. What happens after that is not in our hands. We cannot today see the effects of our engagement. The only thing that we can have complete trust in is that our actions and our commitment to this cause will spread. Like ripples of water that will grow bigger and bigger as they spread. Monsanto is not evil. Monsanto is a symptom of an illness within humanity. And that illness is called separation. Separation from ourselves and separation from the world that surrounds us. And the medicine for this illness is to raise awareness and to take back our food, our earth,
And the relationships to ourselves and to the people around us. Это нам надо распространять наши знания об этом, чтобы люди знали, что происходит. We no longer have time not to care. We no longer have time to turn away our gaze from things that we feel are unpleasant. We no longer have time to think that our actions cannot make a difference, because they do. So sign this petition and help to spread it. Thank you. Волноваться ни о чем, чтобы не волноваться то, что происходит, и поворачиваться спиной. В общем, действовать надо. Действовать надо, да. И поэтому подпишитесь под этой петицией. Nästa talare är Julia Engström. Julia är aktiv inom Via Campesinas stödgrupp i Sverige och i Latinamerikagrupperna. Hon brinner för matsuveränitet och nej till GMO. Högre! Julia Engström is active in the Via Campesina support group Sweden and the Latin American groups. She's passionate about sovereignty and stands firmly in saying no to GMOs. Please welcome Julia. Idag marscherar hundratusentals människor runt om i hela världen för att protestera mot Monsanto. Transnationella företag är vana vid att röra sig utan gränser, utan hinder. Idag visar vi att motståndet inte heller har några gränser. Över hela världen organiseras demonstrationer. Idag demonstrerar människor på 6 kontinenter, i 50 länder, i 400 städer. Varför? Monsanto symboliserar hur företagens makt går före mänskliga rättigheter. Hur företagens vinstintresse går före rent vatten och hälsosam mat. Demonstrerar mot genmanipulerade fröer, mot patent och kontrollering av de fröer som används, mot förgiftning av vår miljö, mot en ohållbar jordbruksmodell med industrijordbruk som plöjer ner gift i marken, mot ett ohållbart system baserat på tillväxt och galenskapskonsumtion. Ett system som drar ner oss alla i avgrunden. Monsanto är ett företag som sätter vinstintresset före människors rätt till hälsosam mat. Vinstintresset går före miljö och biologisk mångfald. Monsanto utvecklar olika sätt för att kunna kontrollera tillgången till fröer och för att införa användare av genmanipulerade grödor och giftiga bekämpningsmedel, trots att detta förstör människors hälsa. Monsanto sveper fram över världen och känns igen med olika ansikten. I Argentina är Monsanto det flygplan som släpper ut giftiga bekämpningsmedel över såväl hus som sojaodlingar. Monsanto är även cancern som drabbar människorna som bor bredvid sojaodlingarna. I Indien är Monsanto företaget som orsakade ekonomisk konkurs och självmord hos småbrukare eftersom sterila fröer tvingar dem att köpa nytt utsäde varje säsong. В Индии, говорит, постоянно, говорит, им дают, заставляют покупать 10 storföretag, да, ГМО, nästan 80% av den globala frömarknaden. 82% av dessa frön är patenteringen innebär höga kostnader för odlarna. Patenteringen betyder att Monsanto stämmer de bönder som vägrar använda deras frön, men som har fått sina odlingar smittade av GMO-frön genom luften. Latinamerikagrupperna ser koncentrationen av makt och resurser hos några få företag som grunden till problemet. Dessa företagsjättar
använder sig av regeringar för att bli ännu rikare. Vadå, han använder också samma personer som arbetar för Monsanto, sitter på topposter inom politiken. И тоже те, которые работают Monsanto, spenderade miljontals dollar på lobbying i Washington för året. Enorma propaganda och lobbyapparater används för att producera lögner. GMO-grödor marknadsförs som mirakelgrödor som ska ge större skördar, minska användningen av bekämpningsmedel och även ha potential att lösa världssvälten, klimatförändringar och jorderosion. Vi säger att genmanipulerade grödor leder till ökad användning av bekämpningsmedel, ökad hunger och klimatkris. Лучше, они att sätta stopp för Monsanto betyder att sätta stopp för en ohållbar jordbruksmodell. В мире, det innebär att sätta stopp för maktkoncentrationen hos några få företag. Det innebär att kämpa för en folklig makt där vi har rätt att välja vad vi vill äta. Vi demonstrerar inte bara mot Monsanto. Vi demonstrerar också för något. För matsuveränitet och ett hållbart jordbruk. För rätten till mat och rent vatten. För småbrukares rätt att behålla sin mark. Och inte bli uppköpta av stora företag. Det är vi som demonstrerar idag. Vi, hundratusentals människor över hela världen. Det är vi som bygger upp en ny värld. Runt om är vårt jordklot. Ta oss initiativ för att skapa något annat. Matsuveränitet. GMO-fria zoner. Agroekologiskt jordbruk. Ett liv i harmoni mellan människa och miljö. En annan värld är möjlig och en annan värld är nödvändig. Globaliseringens la lucha. Globaliseringens la esperanza. Globalisera kampen! Globalisera hoppet!